kommer våra liv mycket enklare. Peter ringer till Lester från sjukhuset där Helga ligger inlagd. Det finns ett testamente. Säg ingenting för jag vet vad det står. Esther söker igenom Helgas våning efter testamentet. Nina och Kalle spelar in ett tv-program med matlagning och framgångarna tär på deras förhållande. Sonja till Kalle. Har ni det svårt? Jag har sett upp på det här i 5 år för din skull. Du har stått helt jävla still som köksmästare. Kalle. Alla invigningar och premiärer. Hon trivs ju som fisken i vattnet med det där. Samtidigt som Helgas hjärta stannar på sjukhuset letar Nina efter Kalle på restaurangen. Efter ett förtroligt samtal med Sonja har Kalle sex med henne i sin bil. Gustav förälskar sig i den italienska servitören Angelo och går med i frikyrkan. Peter ifrågasätter Gustavs livsstil. Först var jobbet, sen var det alkoholen och nu är det Gud. Vad blir det näst? Ingenting. Gud älskar mig för den jag är. Maggan har börjat arbeta inom politiken och inleder ett förhållande med sin kvinnliga chef. Maggan, du måste inte smita iväg varenda gång jag kommer hem. Alla stora politiker håller sig med en älskarinna. Socialborgarrådet Britt Gahn. Jag tror inte vi kan fortsätta tillsammans. Va? Om jag sitter i regeringen och du är socialborgarråd, det står för mycket på spel. Maggan får ett jobberbjudande. När ska du börja? Jag vet inte om jag skulle klara det. Jo, det tror jag. Ninas dotter Kristina. Varför kan inte jag bo här hos dig? Allt är likadant när Kristina har varit hos dig. Hon får en massa konstiga idéer. Nina och hennes före detta man Erik tvistar om var dottern ska bo. Vi förstör det. Så var det inte första gången ett testamente kommer bort, eller hur? Peter bränner upp Helgas testamente. Det har kommit fram ett exemplar av Helgas testamente. Ni kommer bestrida det. Otur för dig att det fanns ett exemplar till. Ja, fan, hålla käften med dina jävla anklagelser! Vi är straffbart det där. Kalle bekänner sitt snedsteg för Nina som tar det väldigt hårt och lämnar Kalle. Sex år senare, 1968. Nina Levander sitter i Helgas våning och tittar på ett nyhetsinslag på tv om kriget i Vietnam. Hennes dotter Kristina kommer in. Det kommer inte att bli några flyganfall mot Nordvietnam om Nordvietnam lever upp till den överenskommelsen. Mamma, jag sticker nu. Men ska du inte äta? Nej, jag tog en macka. Ja, var ska du? Till studentkåren. Det är någon stor debatt så jag ska dela ut lite inbjudningar. Studenter har inga pengar. Nej, men de kan vara snygga och balla. Vi behöver några sådana också. Vi ses sen. När kommer du hem? Sen. Kristina som är runt 20 lämnar våningen klädd i en brun skinnkappa, ljusgul skjortklänning, bruna stövlar och en brun handväska i skinn i handen. Brunt hår utsläppt till axlarna och grön skugga över ögonlocken. Kristina skyndar ner för en bred stentrappa till Sergels torg där människor samlats för att demonstrera mot kriget i Vietnam. Hon går genom en stadspark där träden står i blom. Hon kommer in på studentkåren där hon delar ut inbjudningar till studenter hon träffar. Ni är jättevälkomna till Ninas nattklubb och diskotek. Så här är Vittbundsjudet. Kristina går vidare in i en sal där stolar står uppradade framför en scen. Studenter väller in i salen och sätter sig ner. Är det ledigt här? Ja, visst. En ung man med långt hår i pannan flyttar sin jacka så att Kristina kan sätta sig. Vad mycket folk. Ja, verkligen. Mannen har en ljusgrå polotröja på sig. Vad pluggar du? Sociologi. Just nu en kurs i kriminologi. Är det intressant? Ja, väldigt. Det handlar om brott och brottslighet och så vidare. Så om man ska göra ett bankrån och behöver lite tips, då ska man prata med dig. Ja, precis. Det är det som är syftet med kriminologi. Att vi ska få mer kompetenta brottslingar. Vad pluggar du då? Nej, jag pluggar inte. Jag driver en nattklubb. Gör du? Ja, snart. Det finns en restaurang som heter DK. Känner du till den? Ja, det är klart. Mm. Den ska öppnas som nattklubb, så ja, jag jobbar med det. Min mamma jobbade på DK i många år. Ja, har hon? Vad heter hon då? Nej, det var länge sedan nu. Hon... Ja, du vet säkert inte vem det är. Hon jobbade som servitris. Men du, då ska du få en sån här. Kristina lämnar över en inbjudan. För dig och en vän. Tack. Så får du berätta för mamma sen om det blivit bättre eller sämre. Ja, säkert bättre. Uno är klart förresten. Hej, Kristina. De två tar i hand.
Välkomna, vi ska alldeles strax börja. Nu börjar vignetten. En serie skapad av Ulf Kvensler, Malin Nevander och Johan Rosenlind. Vi ser snabba klipp i både svartvitt och färg från olika tidsperioder i Stockholms historia. Människor som firar slutet av andra världskriget på Kungsgatan i Stockholm. Papper som slängs ut från fönstren och regnar ner likt konfetti över en stor folksamling. Vi ser staden ta form med olika byggnadsprojekt. Slussen och Vällingby byggs upp. En neonskylt sätts upp utanför Pallas konditori. Statsminister Tage Erlander gästar programmet Hylands hörna. Vi ser olika bilder från det svenska folkhemmet. Det här är Vår tid är nu. Avsnitt 21. Nattklubben. Nina står på lastkajen bakom restaurang DK när en mörk bil med flak kör fram. Jag kan ta in den där. Två män hjälps åt att bära in en stor trälåda i restaurangens lokaler. Där inne pågår förberedelserna inför invigningen av nattklubben. Ros och Gustav är där. Vad är det här? Du ska få se. Angelo öppnar trälådan med en kofot. I lådan ligger en stor diskokula gömd i strimlat papper. Kulan har små kvadrater av spegelglas. Angelo spärrar upp ögonen och säger: "Gode Gud, så stor den är." Santa Madonna, quanto grossa. Så kan jag få prata med dig någon minut? Ros. Ja, och så den där så kallade spegelkulan. Den kostar fruktansvärt mycket pengar. Jag vet vad den kostar. Om jag får säga min mening så tycker jag det är helt orimligt pris. Men nu är det inte din sak att avgöra det, eller hur? Jag måste säga att jag också är orolig, Nina. Jaha? Renoveringen har kostat nästan dubbelt så mycket som det vi kom överens om från början. Vi gick lite över budget, men det är sånt som händer. Vi skulle ha öppnat för ett halvår sedan. Det här tar ju aldrig slut. Men nu blir det inga fler förseningar eftersom inbjudningarna till premiären redan har gått ut. Det måste vara fullt. Varje kväll i 8 månader innan vi går på plus. Och nu är det ju så att den här restaurangen gick ju redan bra. Så varför detta bokspel? För att den inte gick riktigt lika bra som innan. Och det är bättre att vi gör våra förändringar nu än att vi blir tvingade till det senare. Och så den där baren. Som får hela matsalen att se ut som en salon i Vilda Västern. Så, Ros, tack. I studentkårens hörsal. Vi vill ha ett betygskrav för att man ska få bo i studentbostad. Ja, vad är alternativet? Att man ska kunna skriva in sig vid universitetet, inte ta några betyg och ändå få bo i studentrum. Det ser ut som vi har en fråga i publiken. Ja, jag undrar vad socialborgarrådet har för tankar om Vietnamkriget. Om Vietnamkriget? Ja. Ja, vi socialdemokrater har varit väldigt tydliga i vår kritik av Vietnamkriget. Men det finns ett stort hyckleri i denna kritik. Vem är du där? Med all respekt. John Hansen. Kvällens möte handlar om studentbostäder. Mm. Det här har med studentbostäder att göra. Ja, det tror jag faktiskt inte. Ska vi fortsätta? Ja. En ung man reser sig och säger på engelska: "Ursäkta mig, jag heter Mark och jag är desertör från Vietnamkriget." Alla studenter applåderar. Tack så mycket, säger debattledaren. Mark fortsätter: "Tack. Jag vill veta vad ni och den svenska regeringen tänker göra för att utöva press på USA för att sätta stopp för kriget." Okay. Maggan svarar på engelska: "Actually, jag sitter faktiskt inte I i regeringen." Not in the government. Please, you can tala svenska. Jag förstår. Jag är vän. Jag sitter inte i regeringen, men vi använder alla de kanaler som står till buds för att utöva påtryckningar. Men samtidigt som ni kritiserar kriget så är detta krig en logisk och nödvändig konsekvens av det kapitalistiska samhällssystemet som ni smörjer och underhåller. Nej, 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 det gör vi inte. Vi reformerar kapitalismen. Tvärtom. Nej, men ni det är en helt annan demokratin, sak. Men ni förstår det inte ens vi själva. Vi socialdemokrater har byggt det här landet sedan 40 år tillbaka. Jo, och det har vi gjort på ett sätt så att alla människor ska kunna ha lika rättigheter. Så, vi tar en i taget nu. John. Och är det min tur? Gud, vad härligt. John vänder sig om till publiken innan han fortsätter. Ni urholkar demokratin, men ni förstår det inte själva för ni är så fruktansvärt varmt och mysigt det uppe i knät på Wallenbergen. Debattledaren försöker få ordning i salen, men studenterna reser sig upp en efter en och applåderar John. Om jag får komma med en replik här. Kristina ser nyfiket på John som har stort lockigt hår och glest skägg. Debattledaren till Maggan. Tack för att du kom. Vet ni vad man gör som debattledare?
Man fördelar ordet, man leder debatten och man ser till att alla håller sig till ämnet. Tycker du själv att du gjorde bra jobb idag? En student kommer fram till John. Tack så hemskt mycket för det bra mötet. Tack. Mycket inspirerande. Ja, tack så mycket. Uno och Kristina går fram. Bra jobbat, herre. Hej, Uno. Tjena. Tack. Uno och John kramar varann. Där är Kristina. Hej, Kristina. John. Det var jättebra. Tack. Jag tänkte om du ska göra revolution, då är det ju bra om du ser hur borgarna lever och roar sig. Kristina räcker över en inbjudan. Är det du som är Nina? Nej, det är min mamma. Men om du kommer får träffa henne också. Ja, men jag kanske tycker upp studiesyfte. Ja, gör det. Men vet du, kanske till och med för roligt. Ja. Sista exen. Har du fler? Jag kollar i väskan där. Jag tror jag har någon till. Hoppas vi ses. Det gör vi nog. Jag sticker också. Jag har det så bra. John ger inbjudan till sin vän Kiki. Vad är det? Ninas står det med guldbokstäver. Nattklubb. Vill du gå? Nej, tack. Vad menar du? Vill du göra något bra av det här? Kiki håller några tidningar i fannen. Kommunistisk orientering står det med svarta versaler. Nina och Gustav tar en promenad i stan. När åker du tillbaka till Tanzania? Så fort jag kan efter premiären. Jag saknar Astrid och Mårten. Såklart. Du, vems idé var det med den här spegelkulan? Min? Hur så? Ta inte det här på fel sätt nu. Men det känns som att Kristina får allt hon pekar på. Det är inte sant. Vi såg den på Annabelle's i London. Jag vill också ha den. Ja. Min del i restaurangen, även om jag vet att den är liten, det är alla mina och Astrids besparingar. Man blir inte rik av att missionera. Jag vill bara att du är lite försiktig med pengarna. Och det är jag. Du behöver inte oroa dig. Nina är klädd i en pälskappa och håret uppsatt i en stor knut på huvudet. Inne på Club Royal som Peter och Ester driver flödar champagnen. En kula rullar i en roulettskål och på en scen står två kvinnor klädda i underkläder med guldpaljetter. Peter går genom den mörka lokalen till kontoret där Ester sitter. Hej. Hej. En inbjudan till invigningen av Ninas. Det är tydligen ett väldigt riv efter dem där. Jag fick den av Karsten på SF. Peter öppnar inbjudningskortet. På engelska, vad är det här för trams? Hon kopierar oss rakt av. Det är våra gäster hon är ute efter. Det var ju bara en tidsfråga. Vilket? Royal har ju gått som tåget i flera år. Nästan förvånad att ingen har försökt apa efter oss tidigare. Nu vet vi i alla fall när hon tänker öppna, så då ska vi slå på stora trumman. Peter nickar. Kristina sitter hemma i en blommig soffa. Nina kommer med te. Du kommer inte att gilla dem. Nähä, varför inte det? De är ganska vänster. Och? Ja, väldigt vänster. Och varför skulle jag inte kunna gilla vänstermänniskor? För att de har långt hår och jeans. Så länge de sköter sin personliga hygien och har hela och redan kläder så är de välkomna. Mm. Hela kläder kan jag faktiskt inte lova. Jag är faktiskt inte riktigt så inskränkt som du tror. Vad hade mormor sagt om Ninas, tror du? Jag vet faktiskt inte. Hon var ju otroligt gammaldags på vissa sätt. Men sen förstod hon ändå att det var viktigt att följa med sin tid. Mm. Konstigt nog så blev hon mindre och mindre konservativ med åldern. När jag var i din ålder så var hon på mig som en hök. Men hur var hon? Ja, herregud. Jag och Kalle var tvungna att smyga med precis allt. En gång så gömde han sig under min säng. När mamma kom in. Det var som en fars. Har du bjudit Kalle till öppningen? Nej. Vill du inte att han kommer? Jag tror inte att han är intresserad av det. Men det skadar väl inte att fråga? Nej, men det är bortkastad tid. Nina ställer ifrån sig tekoppen på soffbordet. Kristina ser på henne med något sorgsen blick. Nästa dag skyndar Kristina över en gata till Reimers bistro, bar och café. Vita dukar på borden, vikta servetter och vinglas.
Hon går in i köket där Kalle befinner sig, klädd i vita kockkläder, kockmössa och en blå scarf knuten runt halsen. Hej Kalle! Han vänder sig om. Hej! Oväntat besök, vad trevligt. Är du upptagen? Ja, lite. Men det är ingen fara. De kramar varann. Vad roligt att se dig. Detsamma. Jag kom hit för att ge dig en sån här. Kristina tar upp en inbjudan och ger till Kalle som öppnar kortet och läser genom sina glasögon. Tack. Ja, men du kommer va? Ja, det vore väldigt roligt. Men jag kan nog inte. Jag jobbar ju här på kvällen, vet du. Men du kan väl ta ledigt en kväll? Tyvärr. Det går nog inte. De som jag jobbar här med, de är fullständigt odugliga, så jag måste där. Vi överlever nog en kväll utan dig, tror jag. Men är du inte nyfiken på vad det har blivit? Jo, visst. Snälla. Jag ska tänka på det. Kristina ler förnöjt. På nattklubben har Nina besök av DJ Leffe Viking. Ja, vad är det här då? Leffe inspekterar musikbåset. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Ja, det är inte det bästa. Inte det sämsta heller. Det är det bästa som går att få tag på i Stockholm i alla fall. Vadå, sa om det? Ja, vi tog in flera offerter. Du, jag har gästat på Annabelle en del. Och de kör ju dubbla Pioneer PL. 41 år. Tekniskt 30A med RIA-steg. 4x200 watt. Kräm kallar man det. Ja, jag har också varit på Annabelle. Precis, jag var där så festade jag med grabbarna från Stones efteråt. Mick och Keith. Ja, ska vi prata om ditt kontrakt? Vet du vad de kallar mig? Mr. Viking. Jag vet inte. The Big L. Kristina kommer. Hej. Hur går det? Kom så. Ja, vi vill erbjuda ett kontrakt för en längre period. Ja, det kan vi ju göra. Men det kommer ju kosta multum. Fast det borde bli billigare per kväll. Nej. Vänta här nu, lilla damen. Så funkar det inte. Lilla damen? Jag tror kanske vad Leif menar är att om han blir uppknuten på längre tid så måste han ju tacka nej till engagemang utomlands och så vidare. Får jag prata med dig? I en rum. Kristina följer med Nina till ett annat rum. Jag har väldigt stor lust att bli den där idioten. Han är den bästa mamma. Han har jobbat för Radio Luxemburg. Ja, och gudarna ska veta att han tar betalt för också. Är du helt säker? Finns det ingen annan du kan tänka dig? Internationell klass rakt igenom har jag sagt, eller hur? Ja. Då är det han. Anita övningskör på Gärdet i Stockholm med Peter. Jag lägger i tvåan. Då får du trampa ur. Trampa ur, va? Och så växla. Bra. Ja, har du kört i smyg eller? Det går ju hur bra som helst. Prata inte hela tiden, du stör. Du kan stanna bilen här. Här? Ja, du trampar ut. Du kan stanna motorn. Så handbromsen. Så, bra. Kan inte du fixa så jag får komma in på Ninas? På öppningen? Nej. Lustran ska gå med en kille som jobbar som advokat. En kille som jobbar som advokat? Ja. Jaha, och hur gammal är den här killen som jobbar som advokat? Jag vet inte. Du får inte gå i alla fall. Men du det är ju ung. Inte klokt att Lussan ska gå och jag får inte fast det är min faster som det har spelar ingen roll. Men alla pratar ju om det här. Det ska bli superhäftigt, säger de. Jag lovar att hemma vid 11 då. Jag vill bara gå dit ett tag. Du får inte gå, så nu pratar vi inte mer om det. Anita biter tjurigt ihop. Du kan starta bilen. Varför träffar vi inte dem längre? Snälla. Nina och Kristina. Pappa, jag vill faktiskt veta. Vi blev osams när farmor gick bort. Ja, det har jag väl fattat. Men vad då? Det visade sig att farmor hade skrivit ett testamente som gjorde att Nina fick jordgårdskällaren. Kan man ens göra så? Ja, det kan man. Man kan testamentera bort hälften av det man äger. Men Nina hade påverkat henne på något sätt. Vad har påverkat? De bråkade hela tiden, genom alla år, om allting. Så det var ju ganska uppenbart att det var någonting med den där som inte stämde. Jag vet att arv lockar fram det sämsta hos människor. Anita har långt mörkblont hår i två tofsar på sidorna.
Inne på restaurang DK går Gustav genom serveringskorridoren med blicken ner i en dagstidning. Ethel möter honom med ett leende. Kan han se sig för lite? Ethel? Vad trevligt. Detsamma. Jag visste inte att ni var hemma. Ja, det är tillfälligt bara. Så ni är kvar här? Ja, jag hoppar in några kvällar nu i starten. Men jag har slutat egentligen. Ja, Ethel får sluta egentligen hur många gånger hon vill. Bara hon inte slutar på riktigt. Men jag har slutat på riktigt. Mm. Ja, egentligen så är jag hjärtligt trött på att stå och lägga in sill. Men Nina, hon bad mig och ja, jag är väl för snäll. Gustav visar Ethel en annons i tidningen. Har ni sett det här? Club Royale. Mm, happy hour på vår premiärkväll. De förnekar sig inte. Angelo och Kristina till serveringspersonalen. Alla får varsitt glas champagne när de kommer. Och plocka mat, såklart. Efter det får de handla i baren. Ja, efter några timmar släpper vi på vanliga betalande gäster och då slutar gratis serveringen. Bord med vita dukar dukas med kristallglas och porslin med guldkant. Speglar torkas av och i köket råder högt tempo bland kockarna som rör i grytorna. En kvinnlig kock vid namn Carmen bankar rött kött med en klubba mot en skärbräda. Köksmästaren smakar av maten. Hej, det är för klen. Kom ihåg, le. Ha kul. Och om inte det går, se ut som om ni har kul. Köksmästaren stressar runt i köket. Gaden är på gång! Skrik inte så förbanna! Svara om du frågar. Carmen slår ilsket med köttklubban på köttet. Det var allt. Lena, har Angelo pratat med dig? Vi vill att du tar barn i diskoteket. Ja, han sa det. Hur känns det då? Är du nervös? Ja, det är lite pirrigt. Det kommer att bli succé. Och blir det inte det så betyder det bara att Stockholm är en byhåla som inte är värd dig. Och då hänger du med mig tillbaka till London. Så gör vi. Kristina kramar om Lena. Nina sitter inne på kontoret och fyller i en blankett. Stör jag? Nej då. Rose kliver in. Stil i smoking? Ja, man försöker följa med sin tid lite. Nu är växelkassorna på plats. Utmärkt. Du stannar va? Ja, jag tänkte så här. Om ni behöver lite hjälp i matsalen så tveka inte att fråga, för jag står ju redo. Ja. Tack, jag tror inte att det kommer behövas. Nej. Det är klart. Den behöver en gammal mumie som struttar omkring i matsalen. Så. Nina går ut från kontoret och möter upp Kristina och Angelo. Nina är klädd i en guldklänning med en guldsjal virad över axlarna. Då öppnar vi. Medan Nina, Kristina och Angelo går ut står Rose kvar i sin röda smoking med händerna knutna framför sig. Utanför restaurangen ringlar sig en lång kö av gäster. En röd matta har rullats ut på marken. Välkomna, inbjuden eller kort? Kristina tar bort ett rep så att gästerna kan komma in. Nina välkomnar alla gäster med ett stort leende och fotografer är på plats och tar bilder. Uno kommer fram i kön. Hej. Kristina ger Uno en kindpuss. Vi ses där inne. Det gör vi. Uno är i 20-årsåldern, klädd i vinröd skjorta och svart kavaj. Den långa luggen är kammad lite åt sidan. Han går in i DKs matsal. Där står en kypare i vit skjorta och serverar champagne i höga glas till gästerna. I taket hänger stora kristallkronor och matsalen fylls snabbt med folk. Uno går vidare en trappa upp till nattklubben med ett glas champagne i handen. Festklädda gäster skålar med glatt humör. Det är lite folk inne på Club Royale. Några enstaka män sitter framför en scen där två kvinnor med guldtofsar på sina bara bröst dansar med stora plymer. Inne på kontoret befinner sig Ester och Peter. Ester är märkbart irriterad. Verkar som Ninas drar en del ändå. Alla kan väl få till en bra premiär. Vi får väl se hur länge det håller. John, Kiki och Mark är på väg till Ninas. Kiki bär en ryggsäck över ena axeln och röker en cigarett. De går över den röda mattan som leder till DKs entré. En dörrvakt med hög hatt och kappa med gulddetaljer tar emot inbjudningskorten. De kommer in i matsalen där Kristina välkomnar dem. Hej, välkomna. Tack. Vilket ställe, wow, säger Mark på engelska. Så ska vi se var ni kan sitta. Jag tror inte ni skulle våga er hit. Tror det är du som är den modiga här? Jaså? Som vågade bjuda in oss. Slå er ner så ska hon ha lite mat och dryck.
Gustav går fram till Rose som iakttar de nyanlända gästerna. Vad har de på sig? Byxor och blå jeans. Gustav, blå jeans. Ja, inte det min stil i alla fall. Ska jag visa dem? Jag gör det gärna. Nej, ta det lugnt nu. Uno går fram till Jans bord. Kul att se er här, det trodde jag inte. Tror du det ni är? Ja, gärna. En bekant kommer fram och hälsar på Uno. Gunilla, hej! Hej! Kalle skrubbar spisen i köket på Reimers. Köksmästaren? Ja. Jag undrar om jag kan ta med lite skötunga och duchess hem till tjejen. Jag kan bånga det imorgon. Nej, det behöver du inte. Tack. Vi har varit förlovade ett år idag. Ja, grattis. Men du, stick hem nu då. Va, nej. Jo, jag menar det. Och så tar du en halv flaska gula enka med dig också. Tack, köksmästaren. Stick hem. Du kan också gå hem. Tack, köksmästaren. Kocken och kökspojken lämnar köket och Kalle blir ensam kvar. Det är mörkt i det vitkaklade köket med rostfria bänkar och hyllor. Kalle fortsätter att skura spisen och torkar av alla bänkar. Han tar en spann med vatten från bänken och ställer på golvet. Tar av sig den höga kockmössan och tänder en cigarett. Kalle tar upp inbjudningskortet till Ninas och öppnar det. Namnet Ninas står i en oval som sitter ihop med sista bokstaven. Kalle tar ett blås på sin cigarett och askar av den i ett askfat på bänken. Inne på DK är det stimmigt av allt folk. Mark går fram till baren där kronprins Carl Gustav står i en svart kostym och svart fluga. Ursäkta mig, har du eld? Frågar han på engelska. Kronprinsen tar fram en tändare och tänder Marks cigarett. Thanks. Tack. Trevligt ställe va? Nice place, säger Mark. Jag hade tur som fick en inbjudan. Ja, svarar kronprinsen och ler. Känner du ägaren? Frågar Mark. Nej, svarar kronprinsen. Någon skickade ett medlemskort. Då är du en viktig person, säger Mark. Ja, det vet jag inte, svarar kronprinsen. En ung man kommer fram. Det är några flickor här borta som vill hälsa. Kronprinsen möter Marks blick och önskar honom en trevlig kväll och följer med den unge mannen ut i lokalen. Mark till Lena bakom bardisken. Kan jag få en fatöl, tack, ber han artigt. Lena torkar ett glas och frågar om Mark vet vem han precis talat med. Lena förklarar att det var Sveriges kronprins. Är det sant? Frågar Mark. Nu berättar han säkert för sina vänner att han träffade just mig i baren. Lena fnissar. Vad heter du? Frågar Mark. Lena presenterar sig. Lena. Trevligt att träffas, säger Mark med ett leende. Samtidigt skyndar Kristina bort till Johns bord. Hörrni, nu börjar diskot där uppe. Ja. John, upp och hoppa. Kanske senare. Kom! Uno och Gunilla följer med Kristina. Nina letar upp Gustav i matsalen med ett glas i handen. Åh, kom så ska du få se något. Gustav tittar frågande på glaset. Det är alkoholfritt. Vill du smaka? Nej, nej, nej. Kom då! Det är fullt inne i nattklubbens lokal. Alla gäster står och väntar förväntansfullt i klungor. Alla lampor i lokalen släcks ner och strålkastare tänds över dansgolvet. Ner från taket hissas den stora diskokulan i skenet av strålkastarna. En rökmaskin sprutar ut rök och diskokulan speglar sig i trägolvet. Alla står samlade runt dansgolvet och ser förundrat på den stora, glittrande kulan. Leffe Viking kliver fram bakom ett skynke med paljetter. Han har på sig en grön och röd mönstrad skjorta och röd slips, mörka solglasögon och håret hängande ner över pannan. Han ställer sig i DJ-båset och lutar sig fram mot en mikrofon. Välkomna till Ninas nattklubb och diskotek! Leffe sätter snurr på en LP-skiva. De får skithandikarna ikväll direkt från Radio Luxemburg till Midnight Hour. Det är jag, Leffe Viking. Det bringer! Tack allihopa, det är helt underbart att vara på Stockholm. Är ni redo att skaka loss? Ja! Så är ni redo att skaka loss? Ja! Leffe Viking! Leffe skruvar upp musiken. Han har stora hörlurar hängande runt halsen. Dansgolvet fylls snabbt av danssugna gäster. Kristina, Mark och Uno börjar dansa. Över sitt hår har Kristina ett band med guldpaljetter och i öronen guldringar.
Nina står en bit ifrån och ser på tillsammans med Gustav. Är det häftigt? Gud, vi förbarmar. Röda och gröna lampor lyser över dansgolvet. Alla gäster rör sig i takt med musiken. Kristina, Uno, Gunilla och Mark dansar i en ring. Kristina ler lyckligt och slänger med huvudet. Plötsligt släpper någon en tårgasgranat på dansgolvet. Ut väller vit tårgasrök. Angelo rusar in på dansgolvet. Röken sprider sig i lokalen. Nina försöker ta sig fram till DJ-båset. Kristina viftar med armarna mot Leffe Viking att han ska stänga av musiken. Alla gäster håller för sina munnar och rör sig bort från dansgolvet. Det råder panik och folk gömmer ansiktena i sina armar. Gustav lägger armen om Nina och drar med henne ut ur lokalen. Kristina blir påsprungen av massa människor och faller omkull på golvet. Hon försöker ta sig upp. Nina stannar upp vid utgången och söker med blicken efter sin dotter. Kristina ligger medvetslös på golvet och blir nedtrampad av gästerna som panikartat försöker ta sig ut. De tar sig ut på lastkajen bakom restaurangen och gömmer sina ansikten i sina armbåg. Mark kastar sig på marken och får flashbacks från kriget i Vietnam. Han sätter händerna för sina öron, skriker för sig själv med blicken mot himlen. Tårarna rinner ner för hans kinder. Han ser människorna runt omkring sig som suddiga silhuetter. Lena kommer fram för att ta reda på hur Mark mår. Uno och Nina tar sig in till Kristina på nattklubben. Uno tar tag i Kristina och rullar henne från mage till rygg. Han lyfter upp henne i famnen med hjälp av Nina och bär ut henne ur lokalen. Alla restaurangens gäster tar sig ut genom entrén över röda mattan. De hostar och några går framåtböjda. Uno bär Kristina i famnen. Hon ligger utslagen med sina armar hängande ut i luften. Lägger ner Kristina på den röda mattan. Han tar av sig sin kavaj och lägger den över Kristina. Ambulanser och poliser anländer till platsen. Röda lampor från polisbilarna lyser upp i mörkret. Kalle kommer fram till restaurangen och tar sig förbi alla människor utanför. Kalle kommer fram till Nina och Uno. Vad som hänt? Gas, jag vet inte du var. Kalle försöker få ambulanspersonalens uppmärksamhet. Hallå! Hallå! Vi behöver hjälp här! Några uniformerade poliser och en man i vit rock rusar fram för att hjälpa till. Senare ligger Kristina nerbäddad i en sjukhussäng. Hon har stora blåmärken i ansiktet och blundar. Nina sitter på en stol bredvid sängen. Hennes hår är uppsatt med silverringar som glittrar. Kalle kommer in i sjuksalen med två koppar kaffe. Du tar det fortfarande svart, va? Kalle ger Nina en kopp kaffe och sätter sig på en sjukhussäng bakom Nina. Såg ni vem som gjorde det? Nej. Kalle slår ner blicken. Kristina kom och gav mig en inbjudan. Det var nästan så jag hajade till. Hon är så otroligt lik din. Förståndigare än vad jag var i den åldern. Nina ser på Kalle och vänder sen tillbaka blicken till Kristina i sängen. Får jag fråga en sak? Varför gjorde du bara en säsong av Festfixaren? Det var väl en jättesuccé? Jag kan inte låta bli att tänka att... Men varför jag inte kunde glädjas åt allt det där? Att det gick så bra för dig och alla älskade ju att se dig på TV. Jag vill inte prata om det där. Du är fortfarande arg på mig. Nej. Det betyder ingenting för mig. Kalle nickar förstående och tar sin jacka som ligger bredvid honom på sängen. Han suckar och reser sig upp. Du,
Du kan väl hälsa Kristina när hon vaknar att jag är. Absolut. Nina tittar upp på Kalle med blanka ögon. Kalle går ut ur salen med jackan över armen. Han går med tunga steg genom sjukhuskorridoren med kaffekoppen i handen. Polisen är på plats på nattklubben. En polis plockar upp tårgasgranaten från golvet och lägger i en brun papperspåse. En kommissarie pratar med Angelo. Det var helt fullt på dansgolvet. Man kunde inte se vem som släppte den. Såg du någon som betedde sig misstänkt tidigare på kvällen? Nej, jag har försökt tänka på det, men nej, jag är ledsen. En tekniker kommer fram med Kikis ryggsäck. Det här kan vara intressant. Kommissarien tittar i väskan. På sjukhuset har Nina slumrat till i stolen bredvid sjukhussängen. Nina vaknar till och lutar sig fram till Kristina. Kristina är blåslagen i ansiktet. Är du kvar? Ja, det är klart jag är det. Hur mår du? Trött. Men jag är inte ont. Bra. Vill du att jag ska säga till sköterskan om någonting att äta? Nej. Vila du bara. Jag går hem och sov. Stanna nu ett tag. Det finns en väska med lite saker om du vill byta om eller så. Kristina ser på sin mor och ler med stängd mun. Nina lägger sin hand på Kristinas. Hemma hos Peter sitter familjen och äter frukost vid ett runt bord. Och Peter läser tidningen när Anita kommer in och sätter sig. God morgon. Har ni hört att det var någon slags attack mot Ninas igår? Ja, vi hörde det. De fick utrymme hela stället och tydligen blev folk nedtrampade. På radion sa de att det var några som har förts till sjukhus, ja, men det var inga allvarliga skador. Men har du pratat med Nina? Nej. Så du vill inte veta om Nina eller Kristina ligger på sjukhus? Snälla, Anita. Jag tror att Nina har viktigare saker för sig just nu än att prata med mig. Anita vänder sig bekymrad till Ester som tittar upp från Svenska Dagbladet och suckar. Peter tar en klunk kaffe utan att titta upp från tidningen. Kanske ringer henne senare idag. Sjukhusets höga tegelfasad badar i morgonljuset. Uno går genom sjukhusets långa korridor med en blombukett i handen. Inne i sitt sjukrum halvsitter Kristina i sin säng med kuddar bakom ryggen och läser en tidning. Uno öppnar dörren och tittar in. Hej, stör jag? Nej, kom in. Uno kliver in och Kristina lägger ner sin tidning. Gillar du sån här... Vad hon nu heter. Blommor. Ja, blommor, ja. Jag älskar blommor. Jag ska be om en vas. Nej, snälla. Sätt dig här istället. Uno går fram, lägger blommorna på ett bord och sätter sig på en stol intill sängen. Hur är det med dig? Jag har aldrig mått bättre. Jag får så sköna tabletter. Inget brutet? Nej, inga allvarliga skador. Doktorn har sagt att jag kan åka hem. Skönt. Uno ser sig lite nervöst omkring. Kristina sträcker ut sin hand och Uno tar den. Tack. De ser på varandra och ler. En stund senare lämnar de sjukhuset tillsammans. Kristina har lagt blommorna i en ljusgul korgväska hon bär i handen. Vet att vi har träffats en gång förut? Har vi? Ja, utanför en radiohandlare för massa år sedan. Vadå, hur kan du komma ihåg det? Jag var där med min mamma Margareta Nilsson och du var där med din mamma Nina och Kalle var också där. Vänta, var det när vi tittade på Kvitt eller dubbelt? Ja, precis. Så din mamma jobbade på DK då och kände min mamma? Ja. Vadå, är det den Margareta Nilsson som är socialbyråråd? Ja. Jaha. Varför sa du inget om det här om kvällen? Jag tänkte väl att du inte skulle våga säga vad du tyckte om debatten om du visste att det var min mamma.
Ja, hon var bra. Men John var bättre. Ja, bara för att hon är min mamma så betyder inte det att jag håller med om allt. Eller ens särskilt mycket. Ja, det där känner jag igen. Men du? Kristina och Uno stannar upp. Får jag bjuda dig på bio någon kväll? Jag går gärna på bio, men... Alltså, men du behöver inte bjuda. Jo, det är det minsta jag kan göra som tack. Ja, men säg så. Maggan har ätit middag med Svante och Britt Gahn i deras hus. Ja, vi borde faktiskt gå dit någon kväll. Ah, tårgas och kaos. Det låter onekligen lockande. Nej, men för att visa solidaritet menar jag. Det är ju för sorgligt om folk inte vågar gå dit för en sån här sak. Det är gulligt att du är så lojal med din gamla arbetsgivare. Jag skulle gärna följa med dig dit. Det vet du, Maggan. Jag anar att ett stort, stort män är på väg. Men? Mina ledbesvär förbjuder mig att delta i såna utsvävningar. Det tror jag inte alls. För de skulle vara väldigt bra för knän att få svikta. Ja, men det stämmer faktiskt. Svantes ortopeder uttryckligen förbjudit honom att gå på diskotek. Ja, det är en oerhört tragisk historia. Jag vill se läkarintyget. Mm-hmm. Ja, jag ska se om jag kan hitta den. Svante tar sitt vinglas, reser sig och går. Maggan fimpar en cigarett i ett askfat och vänder sig till Britt som tar en klunk rödvin. Du då? Du vet vad vi har bestämt. Britt ser bestämd ut, men Maggan närmar sig henne och kysser henne på munnen. Britt biter sig i läppen. Hennes hår är uppsatt i en stram svinrygg. Mm. Jag känner att du är fel. Och vadå? Att vi inte kunde fortsätta ihop när jag blev borgarråd. Ja, vi har varit väldigt försiktiga. Alla vet att vi har jobbat ihop och att vi känner varandra. Du tror inte att de tycker det är konstigt att vi aldrig syns tillsammans? Mm. Britt tar ett blås på sin cigarett och Maggan flyttar bort. Poliskommissarien har tagit in Kiki på förhör. Samtalet spelas in på en bandspelare. Är det där din ryggsäck? Kiki sneglar på ryggsäcken som ligger på bordet. Vi vet redan att den är din. Vi behöver bara få det bekräftat. Som du säkert redan vet, eftersom att det är din ryggsäck, så har vi gjort en del intressanta fynd i den. Kommissarien tar upp en röd flagga ur väskan. Som talar för att du är inblandad i attentatet mot Ninas. På flaggan står texten, USA ut ur Vietnam. Kommissarien tar upp ett flygblad ur väskan. Jag skulle vilja att du berättar vad de där sakerna gör i din väska. Kiki ser nonchalant på kommissarien. Senare kommer hon hem till John som sitter vid en skrivmaskin. Hallå! Här inne! Skrivmaskinen står i en smal hall med panel på väggarna. Hur gick det? Bra. Jag höll tyst. Hotade att de håller kvar dig? Ja, men det visste jag att de inte kunde. Du, de sa att tjejen som har stället blev nedtrampad. Och en del andra. Kristina? Ja. Nu finns det någon vin kvar, eller? Ja, i kylskåpet. Tack, Kiki. Bra jobbat! Kristina sitter i en blommig tygsoffa och tittar på Rolling Stone som uppträder i ett tv-program. Nina kommer in i rummet. Hon sätter sig på huk bredvid soffan. Vet ni vem som gjorde det? Nej, inte än. Så vilken idiot. Vem gör något sånt? Du, jag har tänkt lite. Och du behöver faktiskt inte komma imorgon. Men det är ju klart jag kommer. Du är inte helt återställaren. Och något liknande skulle kunna hända igen, det vet vi inte. Ja, men hur skulle det se ut om jag inte kommer? Det är inte det viktigaste. Om värdinnan inte får gå på sitt eget ställe, det är inte så bra PR. Kristina. Ja, jag ska vara där. Nina klappar Kristina på armen. Nästa dag får Nina och Gustav besök av poliskommissarien på nattklubben. Vi har inga tydliga spår efter gärningsmannen i det här läget. Det är inga fingeravtryck på granaten. Det är ingen som har sett något som vi kan gå på. Och den här ryggsäcken? Den innehöll en banderoll med texten USA ut i Vietnam. Och några flygblad. Men ingenting som kopplar ägaren till tårgasen. Men det finns väl något brott som kallas för förberedelse till attentat eller liknande? Att veckla ut en banderoll och dela ett flygblad är knappast farligt för allmänheten. Tack. Tack. Kommissarien går. Jaha, ja, det var ju lite klargörande i alla fall. På vilket sätt då? Ja, de här kommunisterna måste portförbjudas.
Rullevander, kan vi prata lite? Köksmästare Hans-Erik. Jag vill säga upp mig. Varför det? För att jag har varit med om det här förut och jag tror att det kommer hända igen. Tårgasen? Ja. Men Hans-Erik, vi vet inte vad det här är ännu. Det skulle kunna vara ett missriktat bus. Jag var på Aladdin för 5 år sedan. Och Aladdin var väl ändå en bomb? Ja, det slutade med det. Men det började med tårgas. Sen krossade de alla fönstren i lokalen en natt. Ägaren satt i nya rutor och städade upp och öppnade igen. Då kom bomben. Var det Mr. X? Nej, han brukar skicka sina gorillor. Det sades att Trulsson, ägaren, var osams med någon. Jag är inte osams med någon. Och jag har inte fått några hot. Det här är gamla Djurgårdskällaren. Vi är en institution. Vem skulle ge sig på oss? Ja, fast det är inte Djurgårdskällaren längre. Det är en nattklubb. Det är en annan värld. Nina går ut på bakgården med Gustav. Jo, jag vet vem Trulsson är. Känner du honom? Nej. Nej, det är ingen man vill göra affärer med. Kan inte du höra dig för om vad som hände på Aladdin? Se om det är samma person som var involverad i attacken mot oss. Du Nina, jag börjar bli lite orolig faktiskt. Är det mitt fel att vi har blivit utsatta för ett attentat? Nej, nej, självklart inte. Nej. Ja, jag hör mig för om Trulsson. Tack. Nina är klädd i turkos ärmlös dräkt med en hög hästsvans av löshår. Kristina sitter framför en spegel i hemmet och försöker täcka sina blåmärken med puder. Nina talar med kökspersonalen i DKs kök. Hans-Erik har tyvärr sagt upp sig. Vi har påbörjat rekryteringen av en ny köksmästare. Men tills vidare så kommer Carmen ta över. Jag ser ju fram emot detta. Tillsammans tror jag att vi kommer kunna göra en ordentlig uppryckning av köket. Och Hans-Erik slutar alltså på egen begäran. Ja, det brukar heta så. Som sagt, vi hoppas kunna presentera en ersättare snart. Det var allt. Tack. Nina går och Carmen vänder sig till sin personal. Men det här ska vi nog klara av. Eller hur, gänget? Ja! Ethel. Ja, då så kanske vi ska återgå till arbetet. Ja. Vad är det här för attityd? Va? Vad är det här för attityd? Är det för att jag är kvinna, är det det? Du tål inte att ha en kvinna som chef, är det det? Det har inte med det att göra. Det har det visst, jag ser det på dig. Nej men Carmen, det är ingen som ifrågasätter dina kunskaper. Jag har jobbat som skeppskock i 4 år. Jag vet nog hur man handskas med bråkstakar som du. Flytta på det. Utanför DKs entré står Kristina klädd i en ljusgul klänning. Uno kommer och de två kramar varandra. Hej. Hej, du på plats igen? Ja, det är klart. Hur mår du? Jag mår bra. Det verkar lugnt. Ja, men folk kommer nog lite senare, tror jag. Jag ska... Vi ses där inne. Ja. Inne i matsalen sitter Maggan och Britt vid ett bord. Uno? Uno är klädd i vinröd polotröja och svart kavaj. Han går bort till Maggans bord. Hej! Han ger sin mor en kram. Hur är det? Jo, det är bra. Bra. Hej. Hej! Vad lite folk här är. Ja. Mm. Du, kom, sätt dig och ät med oss. Ja, jag tänkte egentligen bara ta en öl. Nej, sätt dig och ät också. Va? Jag bjuder. Uno sätter sig och tittar i menyn. Har de köttfärslimpa då? Haha. Är det söndagsmiddagen ni pratar om nu? Nej, mamma, jag älskar köttfärslimpa, det vet du. Kan lugnt äta det en gång i veckan. Vilket jag också gjort de senaste 5 åren. Det där är inte sant. Det låter som om socialborgarrådet behöver gå en husmorskurs. Du är väl inte precis en perfekt husmoder själv, va? Va? Britt, hon hittar inte till sitt eget kök utan karta. Det är faktiskt inte så lätt. Jag bor ganska stort. Uno nickar förstående. I köket vispar Carmen till en smet till blodpudding. Ethel kommer fram med ett stort silverfat. Köksmästaren, ja. Kan du flytta på det där? Ja, men jag håller ju på där. Ja, men jag behöver plats när jag ska skiva lax. Carmen flyttar motvilligt på en skärbräda som ligger på bänken. Ah. Du har blodpudding på menyn. Ja, varför skulle inte jag ha det? Vet man haft det på Operakällan länge? Jo, jag vet. Jag frågar bara. Carmen fortsätter vispa till smeten och tar en sked och räcker fram te.
Smaka. Nej tack, det är bra. Ethel vänder sig och går. Carmen ser sig omkring och stoppar skeden i munnen. Hon vänder sig till fyra manliga kockar. Fundera på att skita i kryddorna. Blod är så gott i bara, va? De fyra kockarna ser på varandra. Det var ett skämt. Nej, det är... Total humorbrist i det här köket. Uno till Maggan. Tack för maten. Jag sticker upp till diskot. Ta det lugnt bara. Gör inget som jag inte skulle gjort. Uno rättar till kavajen och går. Maggan och Britt reser sig för att lämna restaurangen. Maten var väl inte riktigt i klass med hur det var förr, va? Nej. Och väldigt lite folk. En kvinna reser sig från ett bord. Maggan! Maggan vänder sig och ser sin före detta arbetskamrat Lilly komma fram. Det var länge sedan. Ja, verkligen. Hur mår du? Ja, det är bra, det är bra. Maggan vänder sig till Britt. Ja, det här är Lilly. Hej, Lilly. God kväll, Britt Gahn. Vi arbetar tillsammans här som servitriser. Mm. Och Britt är... Ja, jag vet vem du är. Jag jobbar på RFSL. Mina kollegor sitter där borta. Och du är, eller ja, ni båda är förebilder för oss. Vad roligt att höra. Känner ni till RFSL? Ja, absolut. Jag har träffat er ordförande flera gånger faktiskt. Ove? Ja. Ja, han är bra. Lite försiktig, men bra. Mm. Jaha. Va? Jag tror vi behöver synas mer bara om saker ska hända. Nej, ska vi ta röra på oss? Ja, förlåt, jag ska inte störa. Vad fint att se det. Samma. Tråkigt att det är så lite folk här. Ja. Annat var det på vår tid. Men ni ska inte med då? Vi tänkte dra vidare till ett annat ställe som har lite mer drag. Nej, tack. Det får bli en annan gång. En annan gång? Ja. Vi ses. Det gör vi. Hejdå. Lilly ser efter Maggan när hon går. Lilly har svarta kraftiga glasögon på sig, orange skjorta och brun kjol. Maggan och Britt promenerar från restaurangen. Det var hon, va? Din första? Ja. Undrar vad hon menar med förebilden? Ja, att vi har makten, tror jag. Ja. Eller så menar hon att vi är förebilder för att vi är lesbiska. Vågar vi visa oss ute som par? Sluta, Britt. Vi gör ju precis tvärtom. Jag vill i alla fall inte bli indragen i RFSLs fråga. Jag orkar inte det. Nej, snälla. Nej, men jag bara säger det så du vet. För det var lite det jag kände, att hon ville rekrytera oss och... Nej. Jag har haft min kamp som kvinna och få makt. Jag har slitit med det i årtionden. Jag orkar inte gå först en gång till. Inne på Ninas nattklubb är det nästan helt folktomt. Leffe står i DJ-båset och spelar skivor med en cigarett i munnen. Nina går med Angelo. Vilken jävla skitkväll. Folk vet inte om att vi har häppna tiden. De kommer tillbaka. Ja, det får vi verkligen hoppas. Vad händer i köket? Det är rörigt. Det märks. Maten tar för lång tid. Hon är en tillfällig lösning. Vi kommer att hitta någon. Har du frågat Kalle? Jag kommer att hitta någon. Behöver inte oroa dig. Angelo är prydligt klädd i svart kostym med fluga. Nina går till nattklubbens lokal där Kristina drar med sig Uno upp på det tomma dansgolvet. Kristina har på sig en ljus knälång klänning med långa ärmar och hög krage. På fötterna har hon bruna skinnstövlar. I håret sitter ett band med silverpaljetter. Nina går på en balkong som ligger ovanför dansgolvet. Hon får syn på Kristina som dansar och går bort till räcket där Gustav står och blickar ner. Jag har hört mig för om alla din. Ja. Det är tydligen så att Trulsson hade en kompanjon i början som han sen försökte blåsa när det började gå bra. Vem? Kostelic heter han. Mirko Kostelic. En man med kort skägg, kort mörkt hår och brun skinnjacka går genom Club Royal. Gustav lämnar balkongen och Nina tittar ner över dansgolvet där Kristina dansar med Uno. John kommer in på nattklubben och går fram till Kristina. Hej, välkommen! Kristina ger John en kram. Tja! John kramar Uno också. Thomas, hur du var med dig? Du var nedtrampad. Ja, men jag mår bra. Skön. Du måste dansa. Va? Du måste dansa! Man får inte stå på dansgolvet och inte dansa.
John skrattar till och börjar dansa med Kristina och Uno. Kristina svänger med sina smala axlar i takt till musiken med blicken fäst på John. John ler stort mot Kristina. På balkongen ovanför står Nina och tittar ner. Hon har något bekymrat i blicken. I öronen sitter glittriga örhängen och håret uppsatt i en hög hästsvans med löshår. Kalle står ensam i köket på Reimers och röker. Han tar upp sin plånbok ur byxfickan och letar i ett av facken. Kristina dansar med sina vänner i skenet av diskokulan och Nina ser på från balkongen. Hon andas tungt. Kalle tar upp ett ihopvikt foto från en automat ur plånboken. Det föreställer honom och Nina när de var unga. De ser lyckliga ut tillsammans och Nina kysser honom på kinden. Rose och Gustav står på DKs bakgård. Jag säger det här med den största respekt och omtanken. Men den här gången vet Nina inte vad hon har gett sig in på. Rose vänder och går med bestämda steg mot lastkajen. Gustav suckar och ser sammanbiten ut. Hans hår är välkammat och hans täta skägg är ansatt. Han är klädd i blå kostym, vit skjorta och blå slips. Eftertexter i gul text. I rollen som Nina, Hedda Stjernstedt. Kristina, Julia Heveus. Uno, Oskar Laring. Gustav, Mattias Nordqvist. Rose, Rasmus Troedsson. Syntolkningen producerades av